Då ska jag förenkla det här. Jag ser en 2 före parenteser uppe till 2. Här kan jag frästas att ta och multiplicera in tvåan direkt men då blir det inte rätt. Utan det jag behöver göra här är att låta tvåan stå kvar och sen utveckla den här parentesen med hjälp av första kvadreringsregeln. A i kvadrat plus 2 gånger A gånger 4. det blir 8 A plus 4 i kvadrat, det är 16. Minustecken, A plus 3 och A minus 3. Här kan jag använda konjugatregeln. Så då tar jag första termen i kvadrat, alltså A i kvadrat. Sen minus andra termen i kvadrat, 3 i kvadrat, som är 9. Och nu tar jag och multiplicerar in tvåan här i parentesen. Och tar bort parentesen. Och här tar jag bort parentesen och byter tecken. Eftersom jag har ett minustecken där. Så det jag får då det är två stycken A i kvadrat. Plus två gånger åtta det är 16A. Två gånger 16 det är 32. Sen minustecknet byt alla tecken. Så minus A i kvadrat. Och så sen minus minus det blir plus. Nio där. Så. Och nu ska vi se här. här är det två stycken A i kvadrat. Här är det minus ett A i kvadrat. Så de två tillsammans. Det blir A i kvadrat. Sedan då plus 16A. Och sen 32 plus 9. Det blir 41. Sådär.